Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Ja, Kjetil Welle, vi står efter matchen mot Åtvidaberg, en 3-0-seger, första av matchen. Dina tankar? Ja, vi var lite mycket fram och tillbaka i första halvlek tycker jag. De har stora möjligheter, vi har också möjligheter. Heller så går vi till paus med 1-0. Andra halvlek tycker jag det är klassskillnad. Vi gör det bra, vi kan skåra både 4-5 tycker jag. Så en bra vinst. Tvåmålsskytt idag, om vi börjar med det första målet, berätta för oss. En bra hörna av Tobbe och jag går den ytan som vi ska gå i och jag träffar bra och skönt att se den gå in och det var about time faktiskt. Sen blir det nytt mål efter hörna i andra halvlek. Ja, det är inte så ofta det sker. En bra skarv av Filip och det var egentligen bara att sätta bredsidan till så faktiskt bra teknik tycker jag faktiskt där. det är bra, härligt. Hur går tankarna nu i fortsättningen? Det var viktiga poäng där. Ja, vi måste bara köra på nu och vinna hemmamatcherna och ta så många tre poänger som möjligt. Och det är fortfarande match som toppen är nu så det, vi kör bara på. Nu får vi 2 veckor och vi kan träna bra och återhämta oss ordentligt. Så det kan bli en bra höst. Härligt, stort grattis. Tack.